Vi ser fasaden på en byggnad i sten. Mitt på byggnaden sitter en blå skylt där ordet bibliotek står i vitt. Under skylten finns två stenpelare och en entrén till biblioteket. En person i beige jacka och jeans går mot entrén. En person med keps och skägg iklädd en orange skjorta med rutor på och en grön jacka står med en mobiltelefon i handen. I bakgrunden finns många fönster och bokhyllor med böcker. Mm, mm. I ledet av gråa män står hon med knutna knogar i djupa jackfickor Hon lärde sig tidigt att livslinjen, den leder inåt Leta där först, sa alltid mamma Hon har färgglada fingertoppar från förevigade nätter med viskande kannor Och visst kan det vara så att vissa kallar det klotter, men hon hon ser en pulsen respirator, blev som ung fäst vid gator sket i punk, mäsk och, och skrev istället punkt, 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 streck, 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 punkt, punkt, punkt Punkt, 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 streck, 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 punkt, punkt, punkt Ett SOS för att påminna oss om att så ofta skriker solen om sanningen Det finns för många språk där ute där en punkt betyder slutet för en mening Men hennes pappa stack tidigt så hon lärde sig aldrig ordet stopp Letade länge och hittade sin egen mening I slutet av livslinjen där den nu lever för evigt pulserar i ledet av alla förlegade ledare med vetskapen om att den här delen av staden den var helt klart en mer glad vän när hans hud tilläts att täckas av färg En sol i vänster handflata En måne i den högra Explosioner av liv Big Bang när han skrattade och klappade till takterna som föddes ur hjärtat Föddes ur tusen försök och ännu en nitlott föddes ur beatbox hiphop ur ditt hopp och mitt hopp om att han ska slippa dö som en man i en mall där ett fall väger tyngre än faktumet att en gång stod vi ju rakryggade i märgen och vi var klart snyggare i färgen när vi bar bryggan till bergen för att ha någonstans alls att förankra våra högt flygande planer för den här delen av staden För grott är ju inte en färg grott är bara en trögflytande blandning av den rika vita mannen och hans kolsvarta synsätt, för det var ju varken svetsmask, blåställ knappast dyrt svett som gjorde frihet under ansvar till en kostsam seger nu när ledet långsamt rör sig bildar en ring runt henne, bryter hennes fingrar blåser bort hennes sista andetag och borstar bort dammet bara vänstra handen kvar färgglada fingertoppar, knutna knogar en sol i handflatan och som ett frö växer efter regnet slår en punkt av blod ut i bokstäver, ord, bildar, satser och bygger en helt ny mening när hennes knackningar väcker staden En svag sista puls <tryckning>